tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. En rätt häftig liten stad, eller by eller vad man nu kallar det. Med rätt så branta gator och lite affärer och sådär. Tänkte jag skulle passera den närmsta restaurangen, var ju en sushi, och det är ju inte så där jätteitalienskt. Men det var ju nära och bra. Det skulle vara någonting här uppe. Kanske ta en liten promenad och röra lite på fläsket efter en hel dag i sätet. Nej, kebab och taco, det går bort. En liten speceriaffär. Men det har jag en precis tvärs över gatan. Här är ju ett hus med lite potential faktiskt. Kräver lite jobb. Gångfartsgata. Här var ett café. Ja. Det ser rätt så bommat ut. Här kommer en på bakhjulet. En jävel på dig. Ja, det var väl ett tag sedan det var poppis. Det har kommit igen. Jag har några rullar som ligger och väntar på att bli exponerade. Ligger i frysen. Jag har varit lite torg med en gelateria. Lite stängt. Sen får jag ju lära mig att säga buonasera nu. Prego. Lite sådana ord. Fast det går rätt bra att säga hallå. Låter lite trist kanske. Ytterligare en pizzeria. Rätt bommad. Så lite spännande ut nere. Till salu. Det är ju inte lätt att bygga på såna här branter. Det måste vara ett jädra pris på innan tomten är byggklar. Med massor av förberedelser.
var en hon. Hon kom lite lugnare än killarna. Fiaten. Ja, det är rätt bra fart på vattnet här. Mycket med galler. Jag får ju lätt en uppfattning att det är skäl som korpar. Om det ska behöva vara så igenbommat. Rena fängelserna ju. Det var en liten festlig uteplats där nere. De är ju rätt fräcka. Det kommer man inte ifrån. Va? Fast man kör kanske inte ropa runt. Det kunde väl vara tänd nu på kvällen. Lys lite orange där uppe. Kodak Pro Dotti. Ja, vad säljer han här inne? Säljer nog inte ett jävla dugg. Ja, det gäller ju att ställa om sin verksamhet när man känner att det nog barkar åt fel håll. Inte hänga kvar tills det är nedläggning nästa. Kan vara lättare sagt än gjort. Ja, den där sista restaurangen som jag hade hoppats på, den var 7 stängd den också. Det får nog bli en sushi för min del ikväll. Jag gick på fel håll och det var en restaurang på andra hållet som verkade bättre. Jag tyckte den var långt borta, men den var väl hälften så långt som det är till hit. Men jag tänkte jag ska gå fram här och se om jag kan få en liten kvällsbild av bergen. Ja, det blev en rejäl promenad här ikväll. Men allt var stängt. Så jag valde en typisk italiensk restaurang som heter Oishi. Och jag har nu beställt in en typisk italiensk öl. Och valt en liten mix på kockens förslag. Så får vi se vad det blir. Det ska bli spännande att se vad som dukas upp här till mig. Så nu kom maten in här och visst ser det smaskigt ut. Det blir bra det här. Och så fick jag ju lite sällskap. You have to say hello to Sweden. Ja, då ska jag börja smaska i mig det här. Det var ju ganska bra tryck i... Vad heter det? Gröna? Ja, det var starkt. Wasabi heter det. Det här var nog ändå ett väldigt bra val. Alternativet hade ju varit att jag tog en sån här kebab. Men det kändes inte som det var så där väldigt trevligt ställe faktiskt. Så nej, det här blir nog bra.
Jag hade ju besök här innan. De såg att jag hade en mick på bröstet när jag kom in och genast så frågade de om jag var vloggare. Och då svarade jag ju lite kaxigt, ja det är jag. Jag är YouTuber. Och kände ju själv att det var lite coolt att säga det. Tonfisken, den där och de tre. Nej, den skulle jag vilja säga. Den är nu den jag tar först. För den är inte riktigt favorit. Det var väldigt fräscht och gott. Jag tror vi blandar upp det lite där. Nu brukar jag stryka på lite sådär. Hur gör ni när ni äter sushi? Och så en liten doppning så duttar av det där. Ja. Det blev nog ingen lunch idag. Det blev nog en bit ost och 2 äpple faktiskt. Så hade ju satt som en smäck det här. Nej, nu får jag fokusera på att äta. Ja, det var så jädra gott. Det kan jag verkligen rekommendera om ni ska åka hit här. Helt fantastiskt. Fräscht och gott och på alla sätt bra. Jag tänkte jag kunde passa på att summera dagen. Jag ska ta fram min lilla karta här så jag inte sitter och ljuger. Det är lätt hänt. Jag sa till exempel innan att jag inte hade ätit någonting. Det stämde ju inte. Jag åt ju bröd och en liten fransk ost. Ja, jag började ju söder om Lyon i en liten byhåla som Les Tourettes, tror jag den hette. Sen körde jag av och rätt in i ett område som är nationalpark. Och jag körde till de här Combre Laval. Det var det jag hade som mål. Jag har faktiskt kört den vägen en gång innan, så det var inte... Jag körde inte riktigt samma väg då, eller Gertrud och jag körde inte samma väg då, men nästan. Så att det var inte så spektakulärt och nytt. Men det var ju inte mindre vackert, utan det var ju precis lika fint som det alltid brukar vara där. Så det var riktigt häftig körning. Och jag körde väl 20 mil på sådana småvägar, upp och ner och in i smala dalar med berget precis sidan om en, och berget som går över taket så här om man hade kört bil. Och fantastiskt. Körde 20 mil till 3:00 och sen kände jag att nej, jag ska hinna ända upp till söder om Zermatt, Tobleroneberget, och tänkte att det här duger inte. Jag får köra lite motorväg och kolla lite hur långt det var. Jag tittar på kartan så tycker man det är rätt nära. Det är bara det att det råkar ju ligga en bergskedja som är 2000 meter hög och blockerar. Så ja, det var ju bara att köra ut på motorvägen och så hade jag 30 mil där. Och det är klart att 3:00 så känns det ju lite sådär. Ja, nu kör jag till Göteborg. Ja, hur som helst, det gjorde jag och det gick hur bra som helst. Det var lagom med trafik, det var skön, 22, 24, ibland 25 grader. Och sen när jag kom till passet mellan, ska vi säga rätt här, Frankrike till Italien, så kommer man ju fram till, man kommer fram
till det som heter Mont Blanche-tunneln. Och det var ju en ny upplevelse. Den var ju jäkligt lång. Och sen efter Mont Blanche-tunneln när man kommer över på den italienska sidan så är det ju tunnel på tunnel på tunnel. Så att jag vet inte, jag har kört flera mil i tunnlar. Jag ska ta reda på hur långt det var. Jag återkommer. Ja, då har jag kollat här i telefonen. Och Mont Blanche-tunneln, den första som jag då körde igenom, den var 11,6 kilometer lång. Alltså det vill säga 1,1, nästan 1,2 mil. Sen så åker man igenom en jädra massa tunnlar på den italienska sidan. Och jag frågade här hur långt det var. Och det var 15-20 tunnlar. Och den totalsträckan på, vad stod där? 3,5 mil. Nu ska jag säga så jag inte ljuger. Ja, 3,5 mil. Så jag har kört nästan 5 mil i tunnel. Helt sanslöst. Men det behövdes, för att skulle jag köra över passen så hade jag inte varit fram igen. Så det får jag göra på fredag. Så nu ska jag dricka fick in en sån här liten nätkopp kaffe. Så ska jag njuta lite av det. Tackar jag för mig. Ja, som IT-nomad så har jag suttit i det här rummet precis hela dagen idag. Och jobbat. Och när klockan blev 4:30, blev hon kanske, så slog jag ihop på jobbdatorn och fällde upp min egen redigerings-PC. Och tog fram lite bröd. Jag tog fram lite ost. Och jag tog fram, faktiskt varit nere och köpt mig en sån här en liten Merlot-låda. Så jag kunde ta ett litet glas vin. Suttit här och knaprat ost och myst och redigerat film. Så nu har jag gjort ett avsnitt och ska göra ett till om en liten stund. Jag hade ju lite koll på vädret och kan vi gå ut här och visa att väderprognosen stämde ju rätt så bra, så att det var ju en bra dag att välja att vara här. Vi ska se här om ni kan se lite hur det ser ut, så ser ni ju att molnen är rätt låga och det regnar, och det har det gjort sen kanske 2:00 idag. Men vad gör väl det när man sitter inne och det är varmt och gott och skönt? Fick stänga dörren så det inte skulle bli för kallt. Man vänjer sig väldigt kvickt vid det här. 25 grader minst. Så jag är väl på, jag vet inte, 1200 meter kanske. Och det har lovats bra väder imorgon. Så jag avslutar väl den här dagen med att säga att imorgon är det nya äventyr. Får vi se om väderprognosen stämmer. För att det har lovats betydligt bättre. Så god kväll. Den långa omvägen hem.